Man bara... Hej mina darlings och välkomna tillbaka till ännu en sminkvideo här på min kanal. Och idag ska vi såklart fortsätta att sminka oss som svenska beauty-influencers. Yes indeed. Och idag ska vi inte sminka oss som någon annan än Thomas Sekelius. Yes indeed, Sveriges svar på IF Star. Thomas Sekelius är en av Sveriges första stora public figures som har med smink att göra och som är kille liksom. I vilket fall som helst, vi ska ta och fortsätta idag med att sminka oss som Thomas Sekelius. Förra veckan sminkade jag mig som Amira Kroti, tror jag att det var. Och jag ska börja sminka mig alldeles strax, men jag ska ta och tona mitt face lite. Och så medan jag gör det så tryck gärna på alla knappar nedanför så att ni kan bli en del av The Darling Squad och The Gasmo Family as well. Så, I am toned and ready to rumble. Vi ska ta och börja med den här Biotherm Skin Oxygen Cool 24-12 hour gel hydrant. Och det här är en väldigt trevlig liten moisturizer. Den kanske är lite för gel-lik för min smak. Den är lite grön och sånt, så den kommer ju slå ut lite röda och rosa nyanser, men det är väldigt lite. Men den luktar fräscht, den är återfuktande, torkar ner fort, svider lite, det är Biotherm liksom. Men vi är faktiskt inte färdiga där. Vi ska ta lite sensitive eye cream också, för jag har väldigt mycket torra partier vid mina ögon som ger en helvetes massa textur. Alla vet ju att har man med Thomas Sekelius att göra så måste det vara flawless. Så därför ska vi ta och försöka bli det nu med hjälp av lite skincare och lite sånt. Jag brukar föredra skincare istället för en vanlig regelrätt primer. Så, primer, eller ja, skincare is on. Och vi ska ta och fortsätta med min bas nu då. Och jag tänkte att precis som i förra videon så tänker jag gå in. Eller då tänker jag faktiskt inte alls det. Jag tänker faktiskt ta med den här Revolution Stick Foundation. För den här är sån creamy och nice. Och ger ett riktigt naturligt, flawless, full coverage. Och den kommer ge det där, ni vet, det där. Thomas Sekelius. Flawless, a beautiful, a blended to the gods. Det här är dock lite fel färg för mig. Och jag vet om att Thomas Sekelius har väl gått över till lite mer så här natural looking makeup liksom. Men det hindrar inte mig från att använda full coverage foundation. Och bilden här jag har uppe på Instagram ser väldigt medium coverage ut liksom. Ska vi ta och blända det här ut på min alldeles felfria, helt poriga höjd. Så någonting. Foundation is on. Och den är väldigt så här, ooh, skinny. Den ligger fint, det börjar se flawless ut. Oh my god. Give me a pair of green knee-high boots and I will be ready to go. Vi ska ta och highlighta nu och concila lite. Vilket det inte ser ut som han gör så mycket längre. Men lite concealer får vi ju ha i alla fall. Och jag måste ju liksom ändå försöka få till den här ansiktsformen Mr. Thomas har. Nu kommer jag ta och gå in och baka mitt ansikte. Och jag kommer använda Jeffree Star's baking powder i hela sovrummet. Jag kommer baka ytterst lite. För jag måste sätta det här på plats. Och jag tar det här på en lite halvfuktig beauty sponge. För att det är det förpackningen säger till mig att man ska göra för bästa resultat. Så vi vill ta och göra det. Inte så jättemycket bake idag, nej. Jag tror han nämnde någonting om att han inte bakar riktigt lika länge som innan. Eller om han bara pudrar så där ansiktet lite lätt och lagom liksom. Hade det här varit för typ 2 år sedan när jag egentligen skulle gjort den här videon. Så hade han ju bakat hela ansiktet. Det här varit mycket roligare för mig nu. Och jag tar en liten domed brush som jag har rengjort såklart. I en color switcher. Och försiktigt arbetar bort min bake. Och drar ut överflödsprodukten i resten av ansiktet. Wow, fancy pansy bay. Men nu ska vi ta över till contour. Yes indeed. Eller som svenska influencers använder, bronzer. Vi använder bronzer som contour. Just putting that out there. När jag lärde mig sminka mig. Man bara, du har inte lärt dig sminka dig någon gång, så håll käften. När jag bara sminkar mig så skulle man använda en kall
nyans för att göra en skugga i ansiktet. Nu använder vi bronzer till det istället. Eller så använder vi en kall nyans och sen bara kör vi ett tjockt jävla lager med chokladpudding utanpå det. Men ja, vi ska ta och bronza slash contour mitt face nu då. Och jag tänker ta samma bronzer som jag tog bort bacon med. För att det är en liten domed brush och den är faktiskt riktigt, riktigt nice. Och lägga contour med om man kan använda den. Det kan inte jag, så det här kan gå åt helvete också. Och jag sitter och kollar igenom hans Instagram lite bara för att se. Jävlar vad han är lång. Skit i det. Vi ska ta och lägga min contour efter att han lägger sin ungefär. Och till det tänker jag nog faktiskt inte använda den här paletten som jag brukar använda när jag ska bronsa. Jag tänker nog faktiskt ta och gå in med. Ska vi se här så den binder till en döve. Det här bronzingpudret från Lidl. Det är deras sen bronzing i färgen 02 Dark Matte. Och den är lite neutralare. Den är inte orange liksom i den bemärkelsen. Och så ska vi lägga den precis där. Vi börjar med att lägga den så. Den där var ändå lite orange alltså. Nu ska vi se. Så ta och bronsa min förhud. Men bara va? Min panna heter det. Och vad kan utdöma av Instagram så är han typ bronsad kontorad här i... Bara där liksom och väldigt lite upp i hårlinjen. Typ något sånt va? Kollar vi på referensbilden igen. Nej, den där näsan är inte kontorad någonstans. Nu är min kontorad överallt. Men det gör ingenting. Vi kan alltid ta och lägga lite translucent powder på det här. Så blir det genast mer kakigt och mindre noticeable. Jag måste få det liksom lite kallare och mörkare precis i kindgropen där. Så jag får gå in med en annan bronzingpalett. Den här från Teknik, deras Colorfix 2. Och så tar vi den färgen där, så. Så får vi ta och lägga den precis under, så. Nu jävlar ska vi contoura, ja nu jävlar. Nej, vänta nu, det här är fel video. Nu ska vi ta och lägga lite råschi, för det vet jag att det använder ju alla. Nu går vi in med den här Cosmetics Connection-paletten från Rusta. Vi tar mitten blushen där för den är sån lite hudnära och laxrosa och beautiful liksom. Och då ska vi se sådär, lidelsefull ut och bara... Man bara... Nu är nog min bas färdig faktiskt. Förutom lite highlighter och vi behöver en lite varm... Lite guldig highlighter då för att han är lite så här rostigt röd sminkad i just den här bilden jag följer nu. Så vi får ha en lite rostigt röd highlighter med. Så vi tar en lite fluffig borste och Revolution Ultra Cool Glow paletten och så tar vi den här bronsiga fienden. Den tar vi, sa polisen. Det är säkert helt fel för min hudton egentligen, men skit i det. Och den lägger vi bara här. För det är bara där man behöver highlighta liksom. Damn Thomas, I'm glowing more than you are. I vilket fall som helst, ni är färdigt. För han har ingenting på näsan vad jag kan se. Och jag har lite mycket highlighter på för att det ska vara kanske lagligt. Någonstans här i världen. Whoopsie. Så, nu är det dags för mitt favoritmoment. Och förmodligen Thomas också. Och det är... ögonen. Och för det här så tänker jag gå in med min Revolution Sofix Does Nails paletten i extra spice. Och den här ögonlooken är ju somrig, inspirerad, rödlätt look liksom. Med lite gulligt glitter och rött glitter på locken liksom. Och en gul och en röd matt sotning liksom. Och som ett yellow under eye liksom. Och det ska vi ta och återskapa idag tänkte jag. Så vi zoomar in er pyttelite till. Så där, wow, hello. Man bara flawless. Med mina kränklig underwise. Vi ska ta och gå in med den gula färgen först tänkte jag. Den heter Vitamin C. Det måste man ha, annars får man skörbjugg och dör. Och den är väldigt högt lagd, så jag lägger den också väldigt högt. För att who am I to judge. Så någonting, nu ska vi ta och gå in med den röda och den heter 21. Och den är faktiskt riktigt, riktigt snygg, den här röda färgen. Den här är lite mer rosaröd, han ser mer deep red, liksom så, orange, röd. Men den här ska vi ta och börja med att blända, vi tar därifrån, här lägger vi mest pigment. Nu går vi in med den här orangea som heter Sweet and Sour och den är väldigt röd-orange. Så den tar vi och bländar med det här röda för att få till rätt röd nyans. Det är en väldigt låg så här, det kan vara ledset i ögat ser ut, det bara... Alltså det är en låg sotning eller vad man ska säga, det är liksom, det följer med liksom ögats så här...
Och ändå formar det liksom. Det är ändå, det är faktiskt, det är snyggt. Känner man i alla fall flawless as shit right now. Vi går in med lite vitamin C igen och bländar lite så vi får en snygg transition här i mitten. Thomas blend är mycket mer airy än light och min är bara så här. In your face. No. Nu ska vi ta och gå in och smoka mitt underöga i alla fall med den här gula färgen. Yes, queen. I'm back, bitches. Jag har inte varit borta för er, men min kamera dog som vanligt. Man bara, yay. Det fula är att direkt kameran dör så bara går jag härifrån. Liksom jag fortsätter inte att blända färdigt eller någonting. Jag bara, nej. Nu så. Nu är det paus. Och den här Sof X-paletten är faktiskt riktigt, riktigt pigmenterad. Den är faktiskt riktigt, riktigt bra. Alltså, om jag ska rekommendera en ögonskuggspalett ni ska börja med. Eller om ni bara vill ha en riktigt, liksom, oh, en bra ögonskuggspalett för en billig peng, liksom. Tillsammans med den här gemstonen från Rusta, det är Cosmetics Connection. Och den kommer jag använda för att gå in med de röda och de guldiga skimmorna. Som Thomas sa på sitt lilla locky locky på ögonlocket. Inte toalocket. Som den guldiga skuggan kommer jag ta den här. Blanda den med den här borta och lite den så. Och lite den så, man bara tar alla färger och gör det. Och vi lägger det här på hela ögonlocket. Och de här skimmorna är riktigt, riktigt bra måste jag säga. Nu ska vi ta och gå in med det här röda skimret här. Och lägga i ytterkanten. Så det kan hända att man måste lägga lite röd skugga utanpå det här för att få till rätt nyans, men ska jag vara ärlig, tror jag inte det behövs faktiskt, för att det här blir faktiskt nästan bra dirmode alltså. Nu ska vi ta och fylla i mina bryn och de ser jag att han fyller i dem på exakt samma sätt som jag gör, så det var ju en jävla tur. Så jag tar min vanliga brynprodukt från Wet n Wild, deras Lights Out palett, och den är faktiskt riktigt bra att göra ögonbrynen med. Så jag tar en fet angled brush och så bara fyller man i sina bryn. Exakt bara hur de ser ut liksom. Damn, hans bryn är nasty på nära håll. Det är mina med, så att we have that in common, you know. Men jag hade velat ta mina bryn så här, men jag kan inte få dem att växa så. Så att vi får helt enkelt ta och måla i dem istället. Oh, till den här utsmokade looken, han har ju sin ögonbryn typ så här precis i kant också med den här smoken liksom, så att och jag ser nu att min smoke ser inte alls lika nice ut på video som hans gör på bild. Nu tänker jag gå in och highlighta mitt obefintliga brynben. Det gör jag med den här highlightern från Teknik. Det är deras Get Gorgeous highlighter. Den är riktigt, riktigt bra för den ger ett väldigt intensivt glow liksom. Oh wow. Those brows are to die for. Så någonting, brynen är på. Ska ta på mig mascara nu. Och det är den här lilla mascara-tuben från Teknik vi ska använda idag. Det är deras Lashitude mascara. Jag vet inte om den finns att köpa längre, men om den finns att köpa längre så köp den. Den är faktiskt riktigt bra om man inte har den överallt. Men det är en riktigt bra mascara. Man får liksom upp längden, man får upp volymen. Den är inte tjock liksom. Den är inte klumpig. Den är inte för tung i formulan. Den torkar ner ganska så direkt faktiskt. Böjer man med fransböjaren nu medan den fortfarande är lite tacky, så kommer man få sådär false lash effekt liksom. Jag menar, de gångerna jag har mascara, och det är inte ofta, då är det den här mascaran jag använder. Så någonting. Wow wow wow. Sexy boy. I am fake. Feeling this look, Thomas. Nu är det bara en grej kvar vi ska ta och göra, för att de setting spray, vilket jag inte ens vet om jag vill göra idag, för att det är inte så där torrt och kakigt just idag. Men jag har ju torkat med en hel jävla massa kring näsan, för jag har varit så jävla lissen. Jag har käkat middag och då blir man lite snorig när det är skitstarkt, så då torkar man sig om näsan när allting rinner utanför genom näsan. Nu du Thomas, ska vi ta och perfekta den här lilla looky looken. Och nu ska vi ta ett läppstift då och då. Och det här är det enda röda sparkliga glossliknande läppstiftet jag har. Och det är ett fake Kylie i färgen Glitz. Om jag nu ska ha ett läppstift på mig i någon färg, i någon form, någonstans, oavsett om det matchar eller inte, så blir det fan det här läppstiftet alltså. Nu är det här ett matt läppstift, men det var det enda röd gnistriga lilla läppprodukten jag hade. Alltså wow. Jag ser ut som en clown när jag tittar mig själv i spegeln, men när jag tittar viewfinder så blir man bara sån. Men ja, så här blev det när jag återskapade Thomas Sekelius. Yes indeed. Men ja du darling och ja du Thomas, inget hat mot dig. Den här videon
Bara för det skulle vara lite underhållande, men samtidigt så bara wow. Jag hoppas att den var lite rolig, och var den inte det så säg det nedanför, och var den det så säg det nedanför. Och medan ni ändå är där nere och håller på, så glöm inte att trycka på gilla, prenumerera och lilla klockan ifall ni inte redan har gjort det, så ni kan bli en del av The Darling Squad och The Gasmo Family as well. Och kom ihåg att man får vara som man är när det blir som man skulle. Och så ses vi igen i nästa video. Bye!